Varmt välkomna, ni tittar på Expressen TV och nu så ska vi ta och rikta blickarna utrikes, närmare bestämt mot Iran. För det som började som en protest mot höjda matpriser har nu eskalerat och vi har nåtts av rapporter om att minst 12 personer har dödats i de regeringskritiska demonstrationerna. Detta uppger statlig TV. Den utlösande faktorn beskrivs alltså vara regeringens beslut att minska vissa livsmedelssubventioner, vilket lett till högre matpriser alltså. Och vi kommer få den senaste rapporten här alldeles strax med vår utrikeskorrespondent Kassem Hamadeh. Men först alltså flera demonstranter som har dött i oroligheterna och i lördags så arresterades 200 personer i huvudstaden Teheran. Tio personer ska ha dött under söndagen i samband med de kraftiga demonstrationerna som pågår i Iran. Det uppger iransk stats-TV enligt nyhetsbyrån AP. Uppgifterna kom under en nyhetsuppdatering om demonstrationerna i landet, men inga detaljer om var eller när dödsfallen ska ha inträffat gavs. Protesterna, som började i torsdags i staden Mashhadi, riktades till en början mot den svåra ekonomiska situationen som råder i landet, men har senare övergått till kritik mot regimen i sig. President Rouhani har manat till lugn, men trots det har protesterna fortsatt och omkring 200 demonstranter har gripits i huvudstaden Teheran. Den totala dödssiffran sedan i torsdags uppges nu vara 12 personer. Och så har vi med oss vår utrikeskorrespondent Kassem Hamadeh i sändningen. Välkommen Kassem och uppdatera oss. Vad är de senaste rapporterna? Protesterna fortsätter i flera städer i Iran. Jag har varit i kontakt med folk i Teheran och de som jag har varit i kontakt med säger att protesterna fortsätter men inte i samma takt som det var för när det började. Och för 5 dagar sedan och regeringen i Iran för första gången nu går ut och bekräftar att minst 12 personer har dödats i striderna. Bara för ett dygn sedan så gick ut regeringen alltså via källor alltså till olika lokala medier i Iran och påstod att de personer som dog i sammandrabbningar sköts av citat utländska kollaboratörer som alla skulden alltså på agenter helt enkelt alltså från främmande makt. Men nu går ut regeringen officiellt och säger bekräftar att det är 12 personer som har dödats i sammandrabbningar. Indirekt så erkänner regeringen att de här personerna ska ha blivit dödade alltså i sammandrabbningar mellan polis och demonstranter. Regeringen också pratar om minst 200 personer som har blivit arresterade men släpptes senare enligt regeringen. Men aktivister på sociala medier pratar om alltså minst 300-400 personer som sitter kvar alltså i olika fängelser runt om i landet. Så det är det senaste som har skett också. Demonstranterna, det cirkulerar alltså både videos och bilder där man ser demonstranter försöker att ockupera eller ta över polisstationer, domstolsbyggnader och andra byggnader som tillhör alltså statliga institutioner. Så de protestaktioner som började väldigt fredligt för 5 dagar sedan, nu har de gått över till mer våldsamma aktioner alltså i olika städer i Iran och i Teheran, huvudstaden. Och om vi blickar tillbaka lite, 2009 så pågick det ju också demonstrationer i flera månader som då slogs ner av regeringen. Vad finns det för skillnader nu på den här demonstrationen? Det är väldigt stor skillnad mellan 2017-18 protestaktionerna och 2009-10 demonstrationerna. Då hade 2009 så hade demonstranterna en tydlig ledarskap, alltså en tydlig ledning som styrde och som hade en tydlig agenda, politisk agenda där man var missnöjd med presidentvalet och när den förre presidenten Ahmadinejad blev omvald. Man anklagade alltså
honom och hans stab för valfusk. Och därför oppositionen uppmanade sitt folk alltså att gå ut på gator och torg och demonstrera och protestera. Och det pågick alltså cirka 9 månader 2009-2010. Då hade regimen i Iran en tydlig ledning alltså på oppositionens sida som man kunde förhandla med för att komma fram till en eventuell alltså kompromiss för att lösa konflikten. I det här fallet nu så har de här demonstrationsaktionerna eller protestaktionerna ingen tydlig ledarskap än. Det är precis som det nämndes alltså i inslaget här att det började med protestaktioner mot höjda matpriser, mot skatter och arbetslöshet. Och då var det under de första 2 dagarna var det konservativa krafter alltså i regimen som uppmanade folk att gå ut och protestera mot president Hassan Rouhani. Och de här protestaktionerna övergick till våldsamma aktioner och nu är det andra grupper, andra krafter som försöker alltså passa på nu och ställa sina krav. Men fortfarande ingen tydlig ledarskap. Om regimen nu vill sitta och förhandla med demonstranterna så finns det ingen ledarskap som man kan förhandla med. Och det kan sätta alltså landet in alltså i ett känsligt läge. Både för demonstranterna och för regimen. Det här kan, om det här fortsätter lika våldsamt eller ännu värre våldsamheter så kan det leda till kaos i landet. Men om protesterna eller protestaktionerna inte får del alltså en tydlig ledarskap så kan regimen också ha möjlighet, stor möjlighet att kunna slå ner protestaktionerna utan att någon riktig opposition inne i landet reagerar mot regeringens agerande. Så där är det stor skillnad alltså mellan 2009-10 och 2017-18. Demonstrationerna då varade ju flera månader. Hur ser det ut den här gången? Vad tror vi? Hur ser framtiden ut? För de här demonstrationerna, vad kommer det mynna ut i så att säga? Det är för tidigt att säga om de här protestaktionerna kommer att fortsätta och vad det kommer att leda till. Utan tvekan så här kommer att påverka alltså regeringens vad ska jag säga, alltså ekonomi. Ekonomiska planer alltså framöver. Det här kommer att påverka hur regeringen kommer att agera i olika ekonomiska frågor. Men om det kommer att leda till att man störtar regimen, det är för tidigt att säga eftersom protesterna fortfarande har inte någon tydlig oppositionsledarskap utan den enda opposition som har förklarat stöd för de här aktionerna för att störta regimen, det är alltså ledaren för Folkets Mujahedin som finns i exil, alltså den största oppositionsgruppen i exil, Mariam Rajawi. Hon har ju uppmanat alltså sina anhängare att fortsätta protestera eller demonstrera tills man störtar regimen. Men om de kommer lyckas med det här, det är en fråga som är svår att besvara nu. Utan de kontakter som jag har varit i kontakt med Iran, de säger alltså de kommande 2 dygnen är avgörande om de här protestaktionerna kan leda till något konkret eller om de kommer slås ner av regimen. Vi får se nu alltså om de kommande dagarna hur det här kommer att utveckla sig. Absolut, det kommer vi följa här på Expressen. Tack så jättemycket Kassem Hamadé för att du var med oss här i sändningen för nu. Ja, och många eller flera appar har också stängts ner i Iran. Både Instagram och appen Telegram har blockerats. Telegrams vd meddelar via sin Twitter att majoriteten iranier inte längre hade tillgång till appen efter att Telegram vägrat gå regeringen till mötes och stänga vissa kanaler som används av demonstranterna. President Hassan Rouhani uttalade sig också igår kväll i iransk statlig tv där han menar på att folket är fria att kritisera och att demonstrera. We are a free nation and according to the constitution and citizen rights